Nej, du mig lurar du inte. Du trodde väl att jag sov. Så kommer du insmygande med skorna i hand. Ja, det var bara för att skona dig. Skratta inte. Tycker du att det är tid att komma hem klockan 4 på morgonen? Ja, men lilla du, jag lovade ju igår att komma hem tidigt. Tig, människa. Här ska jag vara tvungen att ligga och kasta mig av och an i sängen. Du vet att jag inte kan sova när du är ute. Sover du bättre om jag satt inne några månader? Skratta inte, säger jag. Försök inte vara kvick. Du luktar ju sprit så det stinker i hela huset. Ja, men kära lilla du, jag har faktiskt inte druckit med 2,5 centiliter konjak. 2,5 centiliter konjak? Försök inte. Du har alltid druckit mer. Ja, whisky, ja. Men jag har bara tagit 2,5 centiliter konjak. Du är vidrig. Gå in i badrummet och duscha. Ja, det var ingen dum idé. Hej på en stund. Tänk att man inte ska få lugn någon gång. Jag blir kärlek, jag tror jag kreverar. Bra. Det är det igen, Jense. Hörru du, jag vågar inte duscha. Vågar du inte duscha? Varför inte det då? Nej, så badkaret står inte still. Nej, nu går det sannoliken för långt. Jag kommer imorgon att få ta ut skilsmässa. Nej, så väl är det nog inte. Att du kan vara så hård och hjärtlös. Se på Greta och hennes man. De kan sitta och prata och lägga patiens om kvällarna och hålla varandras sällskap. Ja, det är otroligt. Vad sa du? Det var roligt, va? Senast igår så fick hon en ny hatt. En sån där modern jägarhatt. Ja, jag kan tänka mig det. Jag såg henne igår, hon var ute och jaga karar. Åh, du är ett odjur. Det skulle inte förvåna mig om du börjar slå mig också. Men jag ska anmäla dig för polisen nu. Är jag ett odjur så är det bäst att anmäla mig för djurskyddsföreningen. Skratta inte, människa. Här ska jag slita och släpa medan du är ute på krogar. Titta på min kappa. Hur den ser ut. Jag tycker du skulle skämmas att gå ut med mig. Ja, men jag går ju helst ensam. Tig, säger jag. Vore du en man så skulle du se till att din hustru hade något snyggt att sätta på sig. Jag har just köpt en päls ikväll åt dig. Vad säger du? Jo, jag säger att en av gubbarna som jag var ute med ikväll hade pälsaffär. Vi satt och groggade på hans kontor. Och så lurade han på mig en päls för 800 kronor. Den skulle passa din lilla förtjusande fru, sa han. Nej, men älskade Otto. Kära lilla söta Otto. Du sätter här på sängkanten så får vi pratas vidare. Nej, du är väl trött? Nej, lilla kära Otto, jag är pigg som en mört. Hur ser han ut? Mörten? Nej, päls. Alltså, den är brun. Brun som jag alltid har önskat mig. Åh, älskade lilla Otto. Jag lovar att aldrig säga ett ovänligt ord till dig mera. Nej, försök inte. Alltså, du litar inte på din lilla hustru. Det är tacken för allt vad man har gjort i hemmet under alla dessa år. Du är hänsynslös. Ja, det är bra. Ilskna till. Nu känner jag igen det igen. För ett faktum är att det är bättre att du skäller. För då har vi det lugnast.